Hei tid, så det atter her vi har nødvendig parst av Gjerstamal. Og vi til Anja Hansen, som tek seg av opptøket og har redigeret. Og så det Paul Fære, og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Og jeg færre en affær å spørre Paul, hva ligger til her av hjertet der, Paul? Ja, det kom fram for meg det, så stod om at det uttrykket særlig han med år. Og her i Salmen 2:32 sier han, som Herren ikke tilråkner mister. Og i hele tiden at det uttrykket her kommer nok så ofte fire. Og i Gamle Testamentet, og øyne kommer det fire og i brøven. Og jeg har også syndromet her. Hva er en sæler med hvor vi lukner vi til dem i Salmen. Og i Salme 8, og hvis man leser det først, at sæler det med over ikke ganger og i ragen av godleis. Ikke stender av i sintere, ikke sitter av spottere sitter. Men har glede seg inn i lov herrens, og grunter av lov hans er bare det og nått. Og han som treplantet ved vannsløs, og i ber avvoksen av rødt og tøyma, og som løgn ikke fallende av han. Øtlen og igjen gjør hever han etno vi. Og jeg husker om hans uttrykkene, øtles uttrykkene om den sjæla personen, altså, som ikke gjør næka, og så som gjør næka. Og på en måte gjør han ikke selv, hvis du husker om det. Nei. Det stender her at han som ikke sitter, og ikke stender, og ikke, ja, som ikke ganger i ragen av godleis, og ikke stender av i sindere, og ikke sitter her, spotter og sitter. Men det gleder seg inn i lov herrens, og grunter av lov hans arbeid, det er natt. Og så sammen ber han, denne personen, han som tre planter ved vannsløser, og vi ber avvoksen i røtten tøyma, og som bløyen ikke fallende av, øtlån og igjen gjør, hever han etno vi. Også om at her, i samband med det sjælen som Herren lovar skal være og i liv i okkara. Akkurat, ja. Og hvordan jeg ber avvokst særlig. Som Jesus sier her i Johannes 15 og vers 15 og 16, at titta har ikke utvalgt med, når jeg har sett til at de skulle fære ut og bli avvokst. Så legger han at og avvokst til at det skal være vi, så færen kan gjøre at det kom alt til byen om og i navnet måten. Her er nækka som helt arvelse enn at vi gjør nækka fire alt. Akkurat, ja. At her, og så hit, at sælger han med vår. Og han sier Aren til at jeg har sett det til at de skulle være ut og bli avvokst. Ja. Så det er et helt annet sinnele som du finner i en person som blir avvokst, enn du finner i en person som kjenner til at han må gjøre noe fire alt. Akkurat, ja. Øylig måneder. Ja. Altså, Øysnykos år er det så godt som det er at vi må gjøre noe. Lika så farlig er det at vi må gjøre noe for å takne skog til, eller vi må gjøre noe for å bli frelst, eller vi må. Ja. Akkurat, ja. Så. Ja. Det er en øylig. Det er natt og dævra mån. Ja, det er nett og merskelig også. Ja, og merskelig også, ja. Og det som har undret meg mest er at hvis du blir avvokst, som Herren sier, som han har sett det til, så var det gjerne ikke av tog at det sinneleie som fyller vi å bli avvokst, er ikke togt. Nei. Det kan bare gjøres i hans sinneleie. Akkurat som Filipper av 2 sier det. Og det sinneleie er helt ikke opptidget seg selv. Nei, slett ikke. Ta fokuset som kjører noen, ikke men teg. Altså. Til teg er føtter inn i høymen som er menneske til,
att bjärka vi har toucha för det. Ja. Det är det som. Ja, det är att Filipp bröt väg. Ja, Filipp att vi är samma sinna lever och i tecken som är Kristus. Och där han var han så god, räknar han inte för ran. Jag var jävligt gott så det bojte. Nej, alltså själv hon säger han ontan toj och gjorde sig varna som tjänare. Alltså gjorde sig varna som tjänare. Och tar han var stigen fram som människa, sätter han sig själv han lagt, så han var lojen till dejan, ja, krossdejan. Ja. Och tog ju god ösnen sätter han äckliga högt. Och giv ju namn som vi alla namn ner. Fyra är namn Jesus är kvart när jag ska bodja sig. Och kvar tunga ska götta Jesus Herre god till färdigt. Han säger ösnen att tar det som i himlen är och tar det som jag gör ner och tar det som inte gör ner. Och kvar tunga ska götta. Ja. Att Jesus är Herre god till färdigt. Här är ingen undrat inte. Ja, inte undrat inte. Nej. Jag fävner om allt alltså. Ja. Allt skapar det värst. Och det som är vi god till, alltså allt som god är oj alltså. Så han är alltid varit och är och ska alltid bli verande. Och vi tillsammans med honom. Ja, från honom och till hans herre. Ja. Det är fantastiskt störst det. Ja. Och han kommer in att det här Rembrandt fyrreisene. Ja. Är som tror han tog sig bäg om Abraham och om David då. Ja. Och han tar först Abraham så tar han David där och så säger han att ja, vi kan gå ta Abraham först då. Vär Abraham rättförstörd av verskon hever han ega rosa seg av tog ikke fire gode. Tog hver sier skriften, Abraham tro gode. Og det var råkna rettvis. Tann og virkar hon vil lønne råkna ikke av nøye, men som neka han er også. Men tann og ikke virkar, men tror av han som gjør hin av godlige rettvisa. Honom vil trygg for hans er råkna til rettvisa. Og så sier han, så läs prysar eisen David til menneska salt, som god tilråknar rettvise utan versk. Og så citerar han her, sjæl teg som misbrotten i fyrtjiven, og synden av fjaldar tja, sælet han med over, og i Herren ikke tilråknar synd. Ja. Så är det att spårningen här. Ja, som kommer attana. En attana här, ja. Han sier, enda sælet hon jo fire hinn omskårene, altså fire jødene. Etla för hinne omskårne vi, etla, man kan si eisne för omskårne. Ja. Och så får han in på svära upp på det. Ja. Och det är röjla alltså. Ja. Vi säger ju sedan att tryckven var råkna Abraham till rättvise. Ja. Kvosse var han ta tillråkna honom. Ja. Ta i han var omskåren, etla, men han var omskåren. Ikke ta i han var omskåren, men medan han var omskåren. Og han fikk omkjøringar tekne som innsiklet troa rettvisner i han heie, medan han var omskåren. For at han skulle være feir allra terra som trykva, og ikke omskåren, så rettvis kan være at heimon tilråkna, og feir at hin omskårene, som ikke best hava omkjøringsna, men eisne genka, og i fota spår rundt troarinnar, og i feir okra Abraham heie, medan han var omskåren. Ja. Han skriver en Rembrandt vårt, og at det ikke bare en løst jøter skriva, men at det er også omjøter, og også tilgjøter, men hette jo Hattninganer. Ja, som var 8-4. Ja. Han kom til nær som nærvær då, jøtarna, og han kom til nær som lengt bort til vær. Og i honom har vi bare pastor ett gång till feil. Ja. Så här sagt att det är ontre. Så gott rocknar, ja. Och för mig hävda vänkan. Inte stiga fram som en forring för det. Tog att det var gott att trycka. Men jag alltid har Paulus sitter så väl och i 17 Timoteusbrev kapitel 3, ja. Att du känner från batten av hinner hela skrifter som kunde göra det voisan till frälsning i trunni av Kristus. Ja. Och akkurat det här, jag vill ha gjort det voisor
till frälsa. Det må jag bara säga. Det släpper där undan en öjlig byrre som ditt egna vit vill lägga att det. Hvis du ikke kommet til trygg som halt onkel, altså, og oppfostret i hessen alle tøyene, så at det kom inn som mäter eller mjölk, som man sier i brevbrevna, alle tøyene, og det skaper ut her som leter til oppfostret, skjønner du? Så jag säger när jag helt märkligt och en vers här som är läsat här ur Jan eller i slädet upp här. Jag säger till att jag säger utan med vår över räfsar av gode. Vann vi inte tektens allvarta, säger jag på vers 5, kapitel 5, vers 16. Och jag känner till att det är till text, men inte ett här som man ofta hör om att det har varit just så att säga halt väl och vite slien eller barter av och så framvägs. Det känner jag inte till. Nej. Omgatöj. Nej. Men det här att du känner det som en räfsing. Ikke affære hessa løgene som vi ikke vil ha til affære. Ja, det er det. Her er en retning som er døyligere av å slappe om lagt. Helt fra baden i øvers. Det er då jeg leser meg til og i brøven. Ja. Det er altså, jag vet inte vad man kan säga, men alltså för när kom någon så gärna. Ta ju allt lyckas som skulle vara så eller frukt då. Ja. Så skulle batten uppdra sig vara frukt, batten skulle faktiskt uppdra sig själva, Ja. Men det var inte gott. Det var vanlocker bort ur tog, ja. Så det man färd bort ifrån och idé. Att batten skulle uppdra sig själva och bara alltså onka du får några vedläng eller rattläng eller alltså på några som helst måte. Ja. Men så är spårningen om te få dessa vedlängarna, rattlängarna i kärleka. Ja, eller inte. Ja, nettopp, ja. Tog visst inte kärleka, så gör det skia. Ja. Men är kärleken, kärleken stiger, så är det faktiskt minne farligt vi går snäckvar rattlängar i Battenfjärs. Ja. Ja, det var så. Det är faktiskt som han säger här i Efesos, i allt det 4 eller 5. Det är i 5:e kapitel, ja. 5:e kapitel i Efesos säger han att vare tog efterfylgjare Guds som älskar böden. Ja. Och liv i kärlek. Ja. Ens och Kristus älskar jag. Ja. Och till det som blir att månaderna. Ja. Och så att det är så känner vi Gud. Nettopp. Känner vi han som en strängan man. Nettopp. Som är det som kom att vi till en talenten, ja. Ja. Jag visste att du var strängare herre. Ja. Att du hästar här, du inte är så. Ja. Och att känna vid han som en älskande pappa som har givit allt för oss. Passar. Och så kan han anna än. Ja. Här och Rembrandt måste att han som sparade inte en egna son men gav han för oss öll. Hur så skall han kunna anna än geva oss allt vi honom. Och att känna Gud som papparna, han fären eller att han pappa, vi kan välja att uttryck vilja själva, ja. Men det är det som ligger ut i att han älskar så. Hur så ska han kunna anna än geva oss allt vi honom. Ja. Så han sparade inte egna son. Jag har ju alltid sett att här samband vid 17 Timoteusbrev 8. Och från första versen där Paulus börjar att skriva det 17 brevet till Timoteus. Då säger han om sig själv att han är Paulus. Vi vilja Guds apostel Kristi Jesu till att kontra lyfte om löjve och i Kristi Jesu. Att uttrycka. Löjve och i Kristi Jesu.
Och det är löjven vi lever här. Ja. Och det är så för en öjta. Så får han in vid Ötlundhöj, som du nämnde i Janne. Till Timoteus, älskar jag bara mot. Nei, miskom, frier fra gode fæger, og Kristi Jesu herre okkara. Og jeg takkje gode, som en som forfedrar mine tænje gauar samvisko, då i 8 øyhald minnes det til bønnen mine natt og det, så byrjar en så har lovsanger i mine hjärsta, da jeg leser det her. Jeg fotler av tråden etter å sutja det. Så jeg minnes det min bante om. De allra flesta som är kända som omkings med var fått av tråden efter att sutja med. Och så skulle man tro till om att en vaxel över en avvänjikor. Men det ger man inte antalliga. Det heter gott kärlöjt. Och fått av tråden efter att sutja det tror jag minst tar tøyne, för att det kan vara filter vid glädje. Och är det mindre om trunna som uttar som först bor i Lois om en tøyne, og nik og maur tøyne trygg som ikke best øyte, det viser også at de bor der vi. Og hva hatt det gått? Ja. Altså, hatt det kan du ikke erstatte ved noen ørene. Så godt som det kan være. Så legger han at jeg altså, jeg har alltid hatt det så vekkert. Tøy minni til at og kvaiter atter til nøyga og godt som ut vi alle ikke kan ta møyna. Så god gav og ikke andre møtløses, men under kraftar, kærløyk og seiprøyes, skammas ikke ved vittsporen herre okker, eller vi med fengansa, men loj ett vi evangelien og i kraft gods. Ja. At han sutja Timoteus her, Ja. så får vi se mynden av honom at han blir uppgiven, altså, at han givet upp själv. Ja. Og jeg visste måned, og jeg gusser sånn måned at Paulus følte trang til at tåsa vi han om det. Ja. Og så det, gusser tåsa vi Timoteus om det her. Altså, jeg har møtt på avon, Ja. ikke akkurat personlig själv, men jeg har hørt andre som kom til møyna, tog at de blir møtt ut i sammenhengen her som det var kommet til. Vi en så øyelig krever om, ja, men vi vant deg til at tid for og to først, og vi har sett dere vann til, og en øyelig misnøkt vi at det ikke vil leve opp til de forventningene. Da. Og det kunne Paulus eisen have gjort ved Timoteus her. Da. Ja, Men han gjør det ikke. Han fer så kærleksfullt til dette som han hele tiden kan til Timoteus elskar jeg baden mot. Ja. Og så fer han helt inn av tjattene, inn av gruntene i ødløsene her kristne løvene. Og bytter han opp her etter, og så kommer han at jeg minner til å. 2 minner til å at du kveitser etter til nøygav. Og han sier vi han at 2 kveitser til nøygav, godt som uttar vi alle ikke handa møyna. Altså Paulus var blivet brukt til at Timoteus fikk en sånn nøygående, men Timoteus selv var allagt at, ja, men kom nu, du må selv kveitse han opp etter. Ja. Nøygav godt ser av til Kristi Jesu herre akkurat, sier han i nærstanden. Ja. Og det en helt en standande nøygav som vi da finner ikke, at han holdt at vi og herrens bøtene, at det kan ikke erstattes av noen ørene. Og jeg husker ofte om det her som hin med åren, som visste at hessen her, unge med åren her, han var drakknavere. Fyrre tøyne brukte et år jeg var drakknavere. Det er lukket som, han fylte vi, men på avstand. Ta minner kapprådene. Det var øyelig vær vi ikke kom for nekvinn og ikke antallet. Ja. Og så bestemmer han seg til å fra Vitjan, og han satt akkurat framfor peisene og varmte seg ordentlig. Og det virket som om han var gavnlig, og han setter seg så tjånen og sier ikke, og prater jo sinter, men det slett som det som han var kommet til. Så tar jeg nå dette her ordentlig brimar, eldre brimar. I peisene. Og i peisene, ja.
Så tar han klavan och sliter en äckliga brännande gläv till sojes, så sliter han. Och så pratar vi här och tar sitta bara hit på här glävorna som blir svars. Späckla blir de svars, ja. Och så tar han det blir svars. Så tar han späckla och sliter han in i alltid natten. Och tar han så nu för att det var samma lite som att han hinner. Ja. Och brimmar av begeistring kan man gott säga. Så säger han, jag kommer, säger han. Ja, det är snär som har vidtjauer. Ja, 8 år. Ja. Det är, jag kommer. Jag kommer. Ja, nu har Sverige vunnit, alltså. Han visste vad det är snär äldre med måste vi och allt det här. 8 år, ja. Så sviskade ofta för mig att jag läste det första kapitlet i 17 Mosebok. Späcklig han för. En omtag som människan närvarande. Ja, nettopp, ja. Ja. Han minner han helt att sjunna så han får helt att till ommena. Ja, omman. Ja. Men jag läser det här alltså jag tror mindre att du kvaich att han har gått gått som utar är han alla handa mina. Tøyser han god gav og ikke anda motløses, men anda krafter, kærleika og sibrus. Og så sier han, skammast du ikke vi vittnesboren om herre okkara, etla vi med, fenga hans herre. Så det kan virka som om at Timotheus helter at nu det blivit for krevjande at fylgjas vid Paulus, ja. Og så har han trekst jeg sinter, ja. Ja, altså Paulus tåsar en nærkommet til at han videre sånn og at det skammast ikke hvem da jeg kom til tikkere fra første tog. Og det var også et annet vi Paulus som gjør det da. Og han snakker om at hadde det kunnet så hadde det rivet egen ut og gjør mer til. Akkurat ligger ut i utrykken, og det var ikke ordentlig. Ja. Men akkurat ligger ut i. Ja, helt det var at han kanskje har omkring egna sjuke, eller akkurat i egen. Det kan det være. Och det var inte ta bara för att lackna och få att ordna som vi ger den nu. Så visst det är potentiellt med locksarna. Och ofta att jag är också med det här så färdig åter till Sattna Korinther kapitel 11 och jag såg ju filmer Paulus nu ständer han i för tamen och Korint. Och det är andra brev han skriver och han kommer mot en annan brev någon. Och han har tagit sig till kapitel om att det är kvar i hoxan till fängon och lutna för Kristus. Så här är samma problem med det, så så kommer han till 11 kapitel. Och nu är det här han tåsar om att det skulle tala med. Han nämner det till en färg tåsar nästan som ett årskap, ja. Det skulle tala med. Och så säger han för tøy ett trolo att teckon vi ögon manne. För jag lojar Kristus fram med röna mot. Men han sa armen där i Evo. Så skulle hoxande täckare spittla sedan. Och väntas för att det enfalda trolskap med Kristus. Akkurat, ja. Detta minst är för att det är var helt onkor och Victor Danielsen bor i alltså Akkon och Tofton och Victor var nekvastan en omstrøyte person. Så det var inte att jag säljde börserna till honom och gick runt i husen, ja. Alltså det var inte allt som lyckas som, men själva det så att han inte med om näka. Det var öliga höfliga människor alltså som är växt upp med. Ja. Lika mycket om att jag kom in flera för det lite skaltarna. Och men som mer självon hur mig ena för att det samma som till nämnde om Timotheus ska man sig inte med. Ja. Särskilt att han och Lotte Victor och det var kav och halt ringta gänka. Han måste bara inte detta. Att det har snökt sig in att men om kan det så läsa att inte gör det. Nej. Det har slappt det inte att bestämma. Nej. Men tanken var det. Ja. Akkurat. Ja. Men annars är det också näck för skarpare tona till dig i Korint.
Ja, det var inte. Det är moner och äsne här att Timoteus han Paulus mäster honom att han stretcher sig Ja. och säger inte helst. Han säger dock inte. Men tej och i Korint är öliga ute efter Paulus och han säger kattle och så tjänast Ja. Och om det nu väl är Herren som talar och någon och så vidare Ja. Och ta blir han också skarper men som man säger att det inte finns en egen skild. Nej. Men för jag hjälpa timon. Ja. Det är det måste östen tar han så kommer ni mot i 8:e vers här. Som vi nämnde den också först alltid. Att verer ankron var allt avstånd. Ja. Så bränner det mer. Det var väl att det var det som saknades att ta imon här. Att det så inte det var ju som Timoteus, som Paulus sa. Akkurat. Sa det, ja. Det här ser han ankor. Ja. Ja, så brände det mer. Och så ser han något trätt. Ja. Jag kan också då. Ja, vad det är ute i samma versen, det nästa versen, 20. 8:20. Och i 17 grint bra. Att det är så otroliga går övergångar från tog att få att man inte öra få för så fjärnar man sig bara till att få att som driver en in. Så Ja. Så den Korint bra 11 och vers 8. Ja. Ja, kvar är viker utan att äsne över viker. Kvar är valt as utan att bränna mer skall är rosa mer så skall är rosa mer av viklägga munnen. Ja. God och färd här och Jesus Kristus signar i alla är vit att det likvi inte. Ja. Och så säger han att i Damaskus helt landshövdinge Aretas kongs vakt sted Damaskusmannen för att täcka mig och jag glukka av muren och var sjukte ner i kurv och slapp undan handen hans. Ja. Alltså här så bara tingen så samman. Ja. Alltså omsorgen för tajmon som viker och det som var att avstånd. Det bränner det mer samtidigt som det var luftsvant. Ja. Och man får låra ner av muren och tog att för att dräpa Paulus. Alltså att det är öjliga kontraster. Och att vara ojen för tajmon vajko. Särskilt att öjliga sin vajkin. Sjutja lojande är, han som är fröstning och ströjor och han som sargerna ber. Då är det attrans flockor, fyrians hjärsta i det. Det som man känner och älskar, det som man har att säga. Lika mycket omstör till oss. Akkurat, ja. Och det hatta som är möjne vi. Ja. Det jag nämnt om att det är sinnaläg. Det löser det fra att hitta på hur omstörna är. Och det är ofta en öjlig förring för människor som inte har uppdagat tydningen av det som ständer i Filippran 2:5. Att samma sinnalä, alltså är värre oitekon. Det är inte att det sker, men lätta värre. Det är råande oitekon. Ja, nettopp, ja. Akkurat, att det här. Ja. Och här kommer du in och tar en enfalda troskap mot Kristus. Det och han personligen. Och det är att dyra bara så att du öjer utan att löjva samma i Herren. Det är en enfalda troskapen. Här du inte spyr. Akkurat. Som inte Jobb. Jobb spurte jag omkant till när kvoj. Jobb kvoj han skulle löja sin egen. Men han snackar ju gott om det. Självor. Är så här? Ja. Så han fattar det inte. Han tog samtalen upp i Herren. Ja. Han säger inte bara kvoj, god rätt som är med, kvojgören så är med. Nej, han visste inte skaffa fram. Jag har inte utvart någon nu och jag har inte en tur, jag minns när det var nu en dag. Att han tog sig om jobb. Och det är väl lust allt det som man säger. Men eftersom jag lustar att ta kom ankat ut här fram. Jag kvar var orsöken till att jobb för jag allt det som man får. Det var att jag sinne gott steg framför i Herren och mittlen tar det var östen Satan. Och vi han tog jobb samtale. Nej, tog Herren samtale. Ja. Om jobb. Och Satan sett Eva om jobb inte var god tog att god
hej just han så rykan och han levde så väl och han åt så näck och allt det där. Och tog lät han satan släppa från ett jobb. Ja. För jag präckva. Att det var inte som han hej säger. Ja. För han är ju färdig att liknande. Ja. Jag blev så hårt i den här hästen som jag hade det var han den Armgar som hej han plejer ha ett tillvärdet Ja. Jo. Och det kom fram att det är som en person, jag minns namnet av personen som en med heter. Och mer det tåsa och då är det bara blivit det här. Ja, kvoj. Jag tar måste färra här som det uppstod. Och det var omande fra det uppstod. Det här det var. Ja, alltså hvis jag minns rätt så var det ju faktiskt Herren som började samtala vi Satan om jobb. Ja, om jobb. Ja. Det var inte Satan som kom. Inte motsatt. Nej, inte motsatt. Ja. Och tar det så hoxar om sinnala Kristus här. Så särst du hur han vid färgen i himlen. Han måste omkant i samband. Omkant ja. Och på en måte halt en jobb måste omkant i samband vid färgen i himlen. Han är alltid samband vid han. Självt om han inte skilte allt vad det skulle vara så vi ser. Ja. Nej. Och det kom så ösning ändan in och att och så Herren för att samtala vi jobb. Kvarvars to och så framvis. Vi kunde väl göra det när allt det där. Ja. Det var rätt att Herren skulle vara så upptagen vid en man som han först blev så rykan och myckvante. Och Gud säger vid Satan att han öttar sig fram om allt annat. Och tar han så tog jag från honom. Det första han gjorde tog jag allt från honom. Ja, så Herren gav och Herren tog och navn Herren som är lov. Att du känner dig. Ja. Tja hon. Så. nej, jag har också otroligt näck om att det här i sörsten i samband med mig själv. Jag inte hatt känna dig, så har vi onka möjlighet att beravaks. Eller så har det onka möjlighet att beravaks och jag mot lika. Nej, alltså det är alltså nu är processen som han häver vi kan enkelt där och kon. Ja. Ekvile individuella. Ja. Men han häver samma ändamål vi och nåtlorna. Ja. Och det är att släppa sucha sig självan åter och jockorna. Ja. Och det är bara han som kan alltså ge den avväxten. Ja. Vi släpper bäran. Ja. Men det är bara han som kan ge. Ja. Och tog säger han är inte ju mer. Här i hans 15. Jag vet en tjon ute här ut mot kyrkan. Jag kände hemma för kyrkan att vara det här. Ute mot det här. Nian för vägen och det var bara tejberg och han var nog att vara i hon var av ur loppra ju ganska ökron halt i hon var. Hisberg människorna och det var Erling Magnusson som lade mig in och i all hemmen som hade tillknutet till Salem att vara samkomna från bokbindare tog in och allt det där. Och den är gammal fast klart, jag var onkor. Alltid onkor alltså. Och det blev så hårt i den här människan. Så så sant som oj. Det har byggt det första stallöjningskip i Havnar alltså. Ja, i Havna. Första trusjon. Ja. Ta var han begyn om att komma till Havnar. Att arbeta att man så skulle han lära att han så öliga och svejsar. Lära att svejsa skip. Och han var en av de allra bästa som var brukt till det. Jag minns inte akkurat navnet att ta, men det stod alltid i huset än, det ständer här, inte bor här, och navnaplatan ständer av horden. Det stod alltid det för att bo i hitje och minnes det som är människorna. Han säger vi med och ena för om sitt egna liv. Och henne liv, att de kom till Havnar, då var det gängre beneser. Och kvita det var nog Herren som kallade, ja. Och bäg kom till sig.
Och han la så sjukor minst med rätt första fel I var inne här. Och hon kom vimmer ner I chattlaren till han sväv ner runt. Inte upp ja, inte så störst hus. Ta gångt och kökor och stava och så sväv den runt. Och ta säger han vi med till akkurat fyra mer som Herren sitter I mer. Och han till som silver han som rensar silveret. Potteren av silver, ja. Och allt det som inte silver det tar han väck. Slaggarna. Ja, allt det som för att det ska vara rent. Ja. Och så känner jag nu Herren gera nu tar löjer med till ändan av min löjve att han tar allt det väck som inte ska vara här. För det här var så gott samfälla vi med och åkon som det blir tid. I helt av så vackert alltså. Detta sinnaläge som han var upptagen vi Herren. Så han vände inte till akar mot Herren att han inte var. Nej. Och det var netto till Herren gjorde vi upp. Han rönsade. Ja. På en måte att han visste för människan att han var röjner. Han kunde Inte minst han visste för Satan. Men han visste för Satan att det var det. Så och som ofta säger så människor dödja och färra så är det och ärstanden så upptagen och så. Jag minns så inte med har varit till göra för att ta iman. Och för så vi till det inte alla tutningen. Men tar det lojva som Paulus säger det här och i första kapitlet och i förra och i förra 17 Timoteusbrevet till om lojve och i Kristus. Hos det var livet. Mittlen te och han. Och det var akkurat för mig som är som jag han bär en så insläven och avväxt. Nu kom det in något efter och gott det fick att vi som du säger. Det är så imest han. Men han har ett otroligt avväxt som är. Ja. Och så en stövetäkan I Herren. Ta med den. Ja. Ja. Det ber inte till att vi samma lukta och vi kan annan. Nej, omgått. Nej, omgått. Det är individuellt för ötlas. Ja. Ja, vi sover lite samman på imska matar. Det är undersöva. Men det är verkligen alltså ja, det lever sin runt allt men det är verkligen sikte att bliva alltså runt eller rensar är här annars. Det är eller ticktower som du brukade ju Jan ja. Som jag brukar ja, alltså som han säger här I Hebreerna, han inte helt stått till mina sänder på. Nej. Och jag vet att det var en allvarlig process som jag försökte att jag var yngre. Ja. Och hon var öle kontant. Ja. Det var akkurat som han närst vid allt möjligt. Och det var ett slett som jobb var. Nej. Slett inte. Nej. Men det var på tammaten att vad så redan det var imiska omstöv runt om som förde till att det blev en connection som en kontakt som ja, jag då I det slett inte att umynta mer mot liv utan te. Nej. Det är bara så där och he vet jag kan inte för vi tog och se vi andra nu ska du bara göra så ja. Nej. Tog att men färgen I himlen han är ju färg och ja. Tills långa låta ticka med kalla färger ja. Och inte någon häver till rollerna I för kvar en öron. Vi det sisten. Och han är papjockare. Ja. Och tog må vi må vira till. Det må verkligen viras till att för enkelte personer har sitt personliga förhåll till Herren. Ja. Och han säger här I halter I Rombraun ja, till Rombraun 14 han säger till kvar är du som dömer tjänare annars mans så. Nettopp, ja. Och här är adresse vi I skiften här I mitten att det att döma kvar annan eller halta hand om kvar annan. Ja, så för sina egna herrar ständer det fetter han och han ska vara standande säger han. Det har jag ofta tänka vi. Herren ska leda han standa. Ja, Herren leder han standa. Ja. Så att det är inte problemet som är det här. Det är inte problemet till ockorna.
Men det är alltid jag helt inte den kan det vara med Lockenborg. Nej, ikke Lockenborg. Nu tar sig generellt. Det är alltid jag alltså. Ja, nej, det är helt säkert. Nej. Men nej, det tar sig generellt. Alltså, det är vi kunne bliva så upptidsen av. Jeg har selv vært her eisene, jeg har vært upptidsen av hva andre er i løven, og jeg skal blanda meg på og sånt. Ja. Nei, jeg har ikke det gjør. Nei, det er det. Og gjør det så gjør ski, ja. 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 Ja, akkurat er det til, og så at træt han det, hvis vi da tog til det. Det är det här som i alla mest sörstne som jag lyser bra någon kanske einfalt att skriva. Det som nämner bäst vi, ja. Ja. Det till döms säger att nu läste Rambran 4 och vi så läser Rambran 5. Rätt och kört att tryck har i tog inom frivillig god till Herre och Jesus Krist. Och vi har någon sidan har vi tagit utgång till Sandai som vi stannar i, ja. Och vi drev saken av vän och dårdgods. Och inte bara det vi drev saken av trångt när vi. Ja. Då vi vet att trångt vi ska tål och tål vi ska rent sinne. Vi rent sinne vi ska vän. Och så säger hon, och vännen ger inte till skammar tog i kärlek gods. Är uthällt och görs något av höll antal som ger något ner. Så för att ta oss om när vi blev godsbaden. Som godläs. Som syndarar. Ja. Som dig var. Så möjligt kan det vara anker. Frågar så, ja. Men han färger den, han sann i ivret här. Ja. Och körde alla möjligheterna. Självt om det var fakta. Ja, vi var det, vi var godläs, vi var fortsättare och vi var det och det. Också där till att oja en slukan färger. Det är alltså. Och så att också där till att senare Gud stiger fram och mittlen för över östen Satan. Och så för Herren har snackat vid Satan om han har lagt mest till tjänare med jobb, angenära görande som han. Alltså, är man bara så, det är undran och glädje. Det är tack där gott. Och störst ut att tryck till mig gav, som mer och mer han som lov för mig är allt som är rås med det. Alltså, det han täcker allt oss. Och det är så lovsalt. Ja. Det är väl så. Det är bara så, ja. Ja. Det är kan ofta ringt att se det år, Ja. Men det är det största och det bästa av ei liv. Det är det här samfället vi han, det livande samfället. Det som har liv i sig. Inte det här deja. Nej. Vi ringar samviska röjna att puska sig själva till ett eller annat. Så det är legend. Och det kan man bara uppgöra helt för en sajten, ja. Men tror att jag kommer alltid till ett här vers här. Ja. Han är ju inte viskar. Ja. Men tror att han som ger hin och godliga rättvisa. Honom vill tryck för hans rockna till rättvis. Och här huxar han om han tar Abraham här som döm här. Och kvar Abraham tror gode. Schalt om vi söker ta läsa sövna att det ska inte man är öla starka tryck. Nej. Men han tror gode. Schalt här som inte vanligt. Det hade jag vant om att få barn. Det blev neck för gamla. Men det var sagt som Abraham att han tror gott. Ja. Och jag har alltid det som är så hur lite ojes ner är att ta vi läsa sövn om Abraham kvar han inte viskar själva tryggvant, ja. Men jag vill så säga att han har varit god själver som häver stol och pondre sig helt sunna och i Abraham. Självan. Ja. Självan. Ja. Ja. Men det här att vi har en god att göra som talar till fram som inte är till. Nettopp, ja. Jag nämner sett i kapitlen här. Ja, nettopp. Jag minns att en ära kon, hon var av Sandhöjden och i alltid hon var ur Dälde. Den gamla konan och
Jag vet ju när vi har någon. Hon bor här nedanför sjukhus i att förra. Jag har sänt det ut ett. Ansmadlig hus. Det är ju så tojen, första tojen. Det har ju plötsligt kommit förra, ja. Och så fortsätter jag också. Ärnen kom först för vimmar, men så fortsätter jag kom in i husen, ja. Och jag var inte att jag blev ärmar hvis jag är 8 eller så gamla som tog sig ärmar, ja. Och med till annat så ska vi snacka vi igen om det här. Hon ska hundra här, de ska vara spänta att leva till hundra. Nej, säger hon. Nej, säger hon. Hon blev inte hundra. Det har hon sagt till herren. Du måste inte låta mig leva så länge. För jag orkar inte vara öron till bilen. Så jag har alltid klarat mig, säger hon. Och det är outhålligt tanke att lägga så hjälpslösa. Att allt må hjälpa där vi allt. Och jag beundrar dessa kvinna. Ja, men alltså hon tror att det är inte något så. När jag går och säger hon, inte snacka om att det är. Så jag blev inte sånt där. Hon blev väldigt sånt där. Nej, hon fick inte uppfyllt. Men oj, dessa kvinnor bor tryggvänna, som du akkurat tås om. Tryggven av Jesu blev løsa kan hjärsta i lojer, og løyvet er av løy. Og dette løyvet, det eviga løyvet, det var akkurat som det. Det var hun yngste seg. Det er hun 8 her, og nå er hun blevet gammel, og lekt opp i 90-ene. Jeg halte hun blevet 96, eller 98. Og ikke mer, sier hun. Ikke mer, nå vil jeg slippe høy. Og hun slapp. Slapp høy. Altså, det enkelt så vakkert. Det var akkurat det som hørs på slott og en stilla sommer, det er som underfotte sanger som søte angler, og anlitt og størst og fævorst, og han som vilta mer, her så søtte samband, for at vi ikke her. Det var det. Ja, akkurat, ja. Og så var en annen tenus hatt i tøyene. Jeg bor etter Arna Simons, han kom til tvører sant og leierkvalt, og vi skulle være sammen sånn det. Og i Vaje, henta kunne være fra Vaje. Og så får jeg bare ut av sjukhuset, og det var altså vinnerlig, og så tjekker jeg staven her. Vi henne bor etter Arna, og Arne får ikke lese sørste vidkjennene til lese, så kommer Arne, ja. Og så får jeg vite ikke lese kona. Hun var øyne lengt opp i 90-ene. Utrolig kvinne, altså. Og så sier hun vi med til jeg kom inn, og vi han at vil du ikke be herren om å ta meg hjem en kvalt, sier hun. Alvar, ja. Ja, sier hun, og kvalt, ja. Det er sitt. Hvis du har en nekva her som opplever noen, så fer løyvi et annet ljøs. Ta mata. Ja. Og så sier jeg, slipper tina råd for tøy. Ja. Ja, jeg slipper råd for tøy. Sinner som er vår her, sier hun. Det er bare for hjem. Tøy at jeg får hjem til Jesus. Og i kvalt seg. Alvar, ja. Og jeg undrer seg så kvinner, altså sterske trunner jo. Så sier vi tar anka til hva et annet finn. Jo, men det stod ikke det. Jeg reker et løtter og seiafyllt, altså det rekte ikke som løtter da. Det er ikke at han er. Det var hinemennene, og vi var i hinemennene i Hantanland, et leverskose kallet. Ivanland, som det heter. Ja, nettopp. Og tiden kom her ved en bil, og stekket jeg så utrolig av vekk, bortsett fra, så jeg ikke forstod det filtje, og så kom det inn ut ur bilen noen, da jeg løtt filtje her som da skolte og pratet vi med. Ja, det er tiden. Ja, det var det, sier. Ja. Og hun visste alt om meg. Ja. Ja. Så vil jeg at jeg ikke be, sier hun. Jeg sier, jo, jeg skal be. Arne var så inne sammen med meg til løtene, og så be jeg. Men medan jeg bygger rettere noe på meg. Nei, og i kvalt, sier hun. Alvar, ja. Jeg har til å være til vårs det. Ikke nærke sånn. Og i kvalt, så ber jeg i kvalt, altså. At det ikke kan ha hjemme.
Så är det livår och så säger hon att döttermon kommer att sitta tjammar. Men det är vanligt över lunch. Och så säger hon ja, nej, så för ni ut undan mer. Men måste ropa från. Och då är så en lust som skött. Allvar, ja. Det har vi omgått till chaufför. Nej. Det är lust som stöttner. Så ser vi henne, skulle vi synka en sangar med fjärde upp till Arna Björkminnater. Jo, eldast är här. Ja. Så sunk vi den sangen igen. Så förut. Och hette vi döttren fortalt mig att han var. Att jag kom in till mamma och säger hon. Och tvär anklare av er här i Vidjana. Och nu färdig i hem. Det är att jag ber om att Herren ska täcka mig och vita sånt. Ja. Och hon helt kanske säger hon med att mamma kanske ha blivit Sinter såles. Jag är ute i ett land. Det var så onaturligt alltså. Och så sätter jag mig vid stocken och jag sitter under dötten och knappt är så stilt. Det tycker mamma. Mamma är färd. Ja. Mamma är färd. Och som alltid det är så är det här rinkarna som kommer upp att han det är också händer att du kastar också. Ja. Och den rinkar har kommit upp av visst ner runt om det i samband med mina tjänst. Att fra som falken om emsastande fra. Och det ska inte komma in nu till i alltid tog en sak för att loja. Det är också om er Paul. Ja. Fortæller at det her bås og hendingene her. Ja. Det så Sætna Korint. Ja. Endan her kapitel 4 och så för in i 5 eisne. Ja. Här vi där inne i det 4 eisne. Han säger vi missar inte måten nej så utvarste människa akra gång till grund där ända nu just så undervarstes människa akra därför det. Tog trångt akra som stocket och lött viskar och större EU-flow är vi fiddling outdoort. Vi har inte skönliga för EM, men oskönliga, att vi skönliga är trymliga, men oskönliga är det. Alltså vi också kom tankar och nu till nämner det här falschen här. Ja. Att människor som har livat så inne det samma i Herren. Ja. Jag vet kvar. Och känner nu bara att nu viknar likhamn. Ja. Ja. Och ta vita att ta bröjtes inte. Ta för inte att backa åter till att man vill ungkratter va. Inte här. Nej. Och så också bara om han stischen oj här löven. Ja. Att ta simpelt akkurat som nästan bräste för neve. Ja, pass. Och tog blev långsulen här alltså. Ja. Lika med alltså ta fer bara mer och mer. Utleva. Ja. Och så men hetta innara löve. Ja. Att det här oskönliga. Härvia. Att det blir så stärkt. Ja. Att det uttrycker akkurat det här som du fortäller här. Och i Gamla testamentet så säger han om jag mättar att öva, ja. Mättar att öva. Ja. Alltså mättan är inte långt i Jesus. Men hon är det gode. Ja. Ja. Som ju vi skulle vara tja. Ja. Om vi färra ur lika av någon, ja så är det tar man kärran. Ja. Och att det här säger han här som du citerar här till 4 Korinthierbrev. Så att Korinthierbrev kapitel 5. Att det var ändå 4. 4 ja. 4 ja. Alltså här efter känner vi ett ankan efter hållt någon. Det är 5 kapitlet. Det är det 4. 5 kapitlet. Ja, 5. Ja. Om det har känt Kristus efter hållt känner vi det inte långt så. Så om det är Kristus är han inte skapningar. Och det gamla är färre och det var nytt och allt det för gode som och i Kristus är samt det och vissa själva och gav och tjänast och satt här inne. Ja. Och då ger vi sände på i stället Kristus här. Och till en väldig konstatering av att vara sände på i stället Kristus här. Det var inte kvinnan. Ja. Det var henne som jag nämnde. Ja. Här fann det, ja. Och det var det. Och jag har omgått ingsmär av er annan. Än jag sände på i stället. Helt fra Batnia, va? Och så stia vår och hjälpen, säger han närstandes. Alltså nekvom.
alla tøyna stiger. Til løgene, av tøymon, som ante går så av til vi tar samma anta trovarinnar. Ja. Jeg tror tøy tala vid her, sånn. Trykk av et øyne å tala. Det er nekka som færre jøk noen atterline. Helt fra her som vi tar tås om i Nyttestamentet og fram til dagen i det. Ja. Det er en veldig kraft. Altså. Helt, altså. Som røste Jesus oppfattet med deg, ja. Ja. Og som nu sitter her og videre og sett vi hånden himmelskavende Kristus. Ja, han sier her, nå nevner at det her fyrsta vers i kapitel 4 i Øren Korint, at vi vil vite hetta. Ja. Nei, vi vil vite at han som reiste opp Herren Jesus skal eisene reise okkon opp vi Jesus. Ja. Og leie okkon fram saman vi tikkona. Alltså och dömen som du fortalte, alltså det är så rykt liv. Ja. Det kan inte vara bättre. Nej. Det kan inte vara bättre. Och det är inte människor som vi underförstår i halta då. Ur öjnare samkomma. Det är människor som kommer från imisk samkomma. Ja. Och öjliga imisk människor. Akkurat. Men skatteren var utan. Så ja. Där var det en fackra skatt som lyder. Ja. Så och han sitter eisen nu här i fjärde kapitel hända skatt här och det lär ut då. Ja, eisen det. Ja. Men jag har alltid haft det så en santant och jag har alltid att prata mellan okkon och Anja sitter här och så jag. Det är ölet chevant, alltså det är ölet chevant för mig utan att ha hoxa så när om för att vi får se åren. Och dömen är helt inte var inne i menten ta. Nu är det inne i menten. Så. Och vad gör det här? Toj är att det fakta, så att det är lov, att det är lov och god till så. Ja, men det här är det alltså samtalen häver vissar. Ja. Alltså jag vet inte vad jag säger fram om till kvart är till sitt talan och samtalarna. Ja. Men samtalen häver det och alla människor känner det från som dagliga liv. Ja. Att alltså nu hugger jag äntligen antalet men bäj antalet och tömlet att man du kommer att prata och det kanske gå att toja prata. Och så utvecklar prata sig från till ena till den nästa. Men jag hade bara ofta vidare så bänge för antalen höpa att tåra ha samtal på ända maten. Ja, men visste du för att ta sig av en människa och du känner det att där. Ja. Att det tar sig ett vanligt prat, men du känner att det här beväl till affärer in och i det som behöver även tutning, ja? Ja. Med du tar sig, ja. Till halt en standard, alltså. Ja. Halt en standard. Ja. Men nu huxar jag faktiskt mer om det här oj andalen sammanhänge. Ja, vi satsar så öla näck på talarna och det är sjönde gott då. Men samtalen hon är alltså verkligen god isen. Schalt man allmän. Ja, halt en standard alltså. Ja. Har en signal till och nöd. Ja. Bena bönsam vi Paul. Ja, har tack för det att vi kunna sitta samman. Och som salmen säger alltså sådär så lust allt era bröder eller syskon bäck vi en lika. Så jag har över Herren sett signingen av lov till eviga tojer. Och det lika mycket som det vi tror att färg tror ju samlägger då mitt och mitten torra. Eller till alla hinner som vi har sådär och höra kunde få låt och till lovsal som det är att känna till. Och att han har hållit komma smack och sådär att Herren är gåvor. Och uppleva det att själ är det så Herren tillräknar mig inte många synd. Och Herre, jag blev så själor att det som vi ångan till att vara och i synden. Och att du skapte allt av nödjon och döjt det gamla bortfråg. Tack för det. Och signa detta land och folk och gå fjärr löjt i köken och allt det som ligger för framman. Om det är mörka tojer, om det är ljusa tojer, om det är framboror eller att det är återgång. Du är som säger och vi kommer trycka löjta till
Og takka for disse mennesker, Herre, som har levd her, og var full nøgt vi at kjenne til en øyneste sanne god, og den som tog sendte Jesus Kristus. Og gjøre at alt som høyre øysene må gjøres full nøgt vi til fullgjørte verset av Golgata kross. Og i Jesu navn er amen. Amen. Og vi har så hesen parsten av Hjertamal kom at enda, og vi tror Anja Hansen, som tek seg av det tekniske, og Paul Ferre, og jeg selv Daniel og Jakobsen, vi får at takka for okkom for hesfer. Pastor av Hjertamal eisne at sutja av YouTube-kanalen Iktus Sjånvarp, så om du har hittet onker som hever være, og hesen i parsten han får eisne komme. Og her at så kommer hesten her parsten eisne å være sender av Kristelig Kringvarp. Tusen takk for hesfer.